Eller? Nu Lelsson, de säger Edsbyn, ja. Vänsterhörnan kommer här. Och avslutet, och det är 1-0 för Edsbyn, och vi har spelat 5 minuter på Bergshamra när Hälsingelaget tar ton omgående. Även i Kalix. Nu går det undan, kan jag säga. Thomas Mette kommer runt till höger, rundar Julen och avslutar tätt över Berg. Borta som Mattias Johansson dessutom, den spelande tränaren där. Han saknas på nytt för Frillesås. Mm. Kommer ett lyft ifrån gästernas sida upp mot Wiklöd. Wiklöd suger ner den där. Oj, och Wiklöd gör 2-0 för Edsbyn när vi har spelat. Jag kan ta den här. Situationen ute i Sargen var ju också frislag tidigare skulle de haft där. Matchen är 24. Vi har AIK 0, Edsbyn. Fortfarande bara 3 stycken spelare från AIK som är inne i straffområdet just nu. Jag skulle behöva in med någon till där inne. Ja, den bollen letas in mot första stolpen bakom Svensson till slut, och Jansson är det som skickar in den, och frågan är om den styrs där in eller om Jansson tittat med den när vi sett fart. De har börjat, alltså det var kul att se Simon Jansson och Mäte spela med varandra, och de har inte sett någon match med dem innan, men det syns. Jansson kommer ända fram mot Bergvall, och till slut är bollen förbi mållinjen, och då har Edsbyn replikerat omgående. Här kommer Mette igen. Ja, det han flyger fram in på offensiv planhalva. Det är helt... Kommer runt till höger, kliver in med bollen, och Liv fanns där, och andra läget för Wikblad. Alltså, autografen är påskriven från Mette. Oavsett vilket lag man håller på så är det i alla fall helt underbart. Det är returen, en tv-räddning från Anders Svensson. Och så när ett reduceringsmål, nu svänger det åt andra hållet. Här går det undan, för här kommer Martin Frid. Ja. Första målskytt i matchen, kliver in i straffområdet. Martin Frid! Han åker nog fortast i hela världen faktiskt. Han åker till och med fortare än Mäte faktiskt, men vi har inte sett så mycket då det. Thomas Mäte åker mot 2-3 AIK-spelare. Mäte mot Sterner och Mäte. Herregud vilket mål. Ja, det är Edsbyn. Alltså, och det är... Har vi slå motion? Jag skulle vilja säga, det är någonting han gör när han kliver runt sista spelaren. Om man tar bollen snett inåt bakåt och lyft. Det gäller liksom att göra det bra nu sista... Vad är det nu? Det är 25, dryga 25 minuter. 25 minuter kvar. Men Edsbyn imponerar storligen. Ja, det gör de. De är... Och här kommer ett volleymål ifrån Elias Engholm. Ja, vad snyggt. Vad kul. 2-7 reducerat. Elias Engholm på Bergshamra. Frid. Ja, det kan man kan fundera på ibland. Liksom. Hur rädd man kan vara för en bandyboll. Det är Simon Jansson som trollar fram sig lite grann där. Och Stanley. Helt uppäten, Andreas Svensson, borrad. Mette! Stanley kommer ut. Har han returen också? Den ligger löst där. Ja, det blir riktigt kalabalik där framför Stanley till slut. Slås vidare. Wikblad kan förlänga. Oj, här kan det gå undan. Thomas Mette har ju Kim i ryggen. Kommer förbi Kim. Thomas Mette kan ta revansch efter förra läget. Mette! Och Stanley returen, och det är 8-2 i Edsbyn. Och Kevin Stanley blir ju lämnad ens. Smäll där mot Åby Tjureda, och där är matchen igång då. Vi har Frillesås i vita tröjor och Bollnäs i. Hellavori hittar Fagerström som kommer och skjuter, och räddning! Jakob Hugo direkt. Frillesås spelare som bryter och ställer, och så är det tomt där på högerkanten. Men det blir Brandin, och det där är ju otroligt snyggt, och skottet i mål! Oj, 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 vilket vackert mål! Ja, det var inget att säga om det där. Adam Rudde mitt i muren. Och då finns det bra ytor för Frillesås som kommer till attack. Här kommer Jakob Jennefelt. Gör det där själv, kommer långt, långt, långt fram. Och det är mål! Där har vi då 0-2. Frillesås. Jens Wik lägger ut den på Helmyrs som försöker hitta in den mot Mickelson, och det gör då Bollnäs ett reduceringsmål.
i den 40:e matchminuten. Mossberg. Hela Våre gör det där bra. Ta sig förbi två spelare. Mossberg och Hela Våre i samspel. Hela Våre kommer runt. Lägger in den mot mål. Och så är det Mikkelsson igen. Och det är 2-2 i den 42:a minuten. Så är det Hillukalla. Henriksson så blir han av med bollen. Och då är det bra läge för Bollnäs. Och så kommer skottläge och där är mål! Och då har vi ledning för hemmalaget. 3-2. Det är Kristoffer Fagerström. Fredrik Johansson. Bra fart på Johansson. Jättebra kommer han förbi där på höger. Lägger in. Och så kommer Frilsås kanske till avslut. Och skott! Emreson missar bollen. Och så skott Jennefelt. Och trång framför mål. Och så är det läge igen. Och Friman. Men bollen renser. Kasper Milerud bra ute där. Och så spelas den. Och så missar Mikkelsson. Hinner han den? Nej, det gör han inte. Virtanen kommer med lång här. Mot Fagerström. Oj. Och Fagerström blir helt ren. Och vad gör han? Han gör det där mycket, mycket bra. Med Frillesson som måste framåt. Ja. Där kommer i alla fall en lång boll. Oj, oj, oj. Oj, oj. Vik missar den nedtagningen och Brandin. Så Helmich en snabb passning. Fagerström skott. Räddning Hugo. Jättefin skridskoparad av Jakob Hugo. En lång boll mot Mikkelsson. Mikkelsson kommer ur position. Han får inte riktigt träff och då har vi ett jätteutkast. Och så kommer friläge. Han blir upphunnen där, Fagerström. Och där vill vara där. Mikkelsson kommer till bra läge. Och där skjuter han. Och räddning från Hugo. Jättefin räddning igen. Går segrande ur den här matchen. Vinner med 3-2 till slut. Efter att ha haft och hamnat i ett underläge i den första halvleken med 2-0. I VSK också så plockar han in lite yngre spelare. Jakob Solasalmi, huvuddomaren, blåser igång den här matchen. Hemmalaget ju i sedvanligt... Eller normalt, men där bör man ligga. Sen är det ju... Ja, den går nog fram där och det är 1-0 för Västerås. Det är ingen offside. Det är 1-0 för hemmalaget. Han tar ner den där på... Kommer Sandviken igen då. Sällström skickar upp den och det är felaktig... Ganska bra målvakt på straffar. Bra överlag. Och den där fångar han. Men det behöver inte göra så mycket för att Borgnum skickar den. Nej, tappar boll där. Och då kommer Sandviken med Hannes Edlund. Ganska ensam dock. Släpper vidare här. Och det, ja, det blir bra anfall. Kommer ett avslut här också för Sandviken. Det spelas väldigt snyggt för 1-1 Saik. Vilket strålande anfall som resulterar. Västerås fyller på om bollen in här. Skickas ut och kommer nya skott och det är nära och returen. Får han inte in, inte första gången, inte andra heller. Vilka möjligheter för våra Holmberg var du inne på att det var. Ja. 1-1, men då noteras ju inga självmål i bandet. Nu kommer en utvisning och det är Joneby som åker. Tillägg, nu har det gått 1,5 minut så att jag har ingen aning om när han kommer blåsa av den här halvleken. Solas Almen, vi kör på Rintala igen. Och fotparad av Otén. Riktigt bra riktigt räddning. Riktigt vast med vänstra skridskon. Och där skott i mål! Joel Engström. På returen. Joel Engström är det som ger Västerås led. Då kommer Farskan gå igenom själva Sällström. Han flippar fram den bort för Hannes Edlund. Och sen in centralt och här kommer läget. Men det står den Västeråsare i vägen och returen där utanför. Vilka möjligheter för... Sandviken ges möjlighet här med Daniel Berlin, kaptenen som släpper ut för Linus Forslund. Oj, och sedan får Brodén bollen. Han tar en liten konstig väg in och sedan är det bollen då! Den studsar in för Sandviken som skickar in 2-2. Var det självmål igen? Ja, var det samma sak med Brodén? Börjar det bli lite roliga situationer och lite bra spel. Och idrottens viktigaste krydda fanns ju med hela tiden, nämligen spänningen. Absolut, det ska vi inte klaga på. För det finns ju lite chanser här ändå i slutet.
som jag tycker om väldigt mycket, en tung och stark spelare, så är det spännande att se. Matchen är... Ja, jag hade ju... Och nu kommer det ett farligt läge, Dennis. Och det är friläge. Och vi har 1-0. Filip Florén för Motala. Enander. Lysande skridskåkning på Enander som skjuter i mål. Vi har 2-0 för Motala. Och det är Nilos Bergström. Nu kommer Bergström. Vi pratar om Bergström, så kommer han. Och Folkesson skjuter. Han får gå ut och göra 1-2 ur snäv vinkel. 2-1 Bayern. Är det Folkesson som är sist på bollen? Den kan det. En sån där flipp igen, perfekt slagen. Och där har vi 2-2. Hammarby kom närmare och närmare. Och nu har vi kvitterat på Kobygg Arena. Hammarby har ätit sig in. Och nu kommer en sån där lång boll, det är livsfarligt igen, ja. Och då har du 3-2 för Hammarby. De har också några grejer de behöver fundera till lite på. Bollen studsar och då är det ju fritt fram för Florén. Ifrån våra tv-tittare. Kommer Enander, skickar iväg bollen. Den krockar Florén olyckligt. Vem är det som går i isen? Bra boll mot Bergström. Vad gör Bergström? Han får 2 chanser. Han får 3 chanser. Malby, ska det bli mål nu? Variant på Bergström som kommer och åker in. Retur. Och det är mål. Hammarby gör det viktiga. 4-3 målet. Hirvonen backar de hela vägen ner mot Bergström. Ska det straffa sig? Bjerkegren igen, skjuter! Bergström är tät där nere. Nu flyttar man ju upp hela laget här nu, så nu ska vi bollen in i straffområdet och kriga. 87, den går hela vägen ner. Åh, den går i mål! Bollen studsar i mål ifrån finländaren Hirvonen! Ska vi summera som att det är ganska rättvist ändå, Dennis? Ja, men det tycker jag. Ser man till det stora hela så är... Bollen säger domaren och släpper det där och skickar in bollen och ingenting. Broberg vill ha straff och det är en straff. David Borvall ska hålla nollan. Söderberg höjer klubban. Han drar han lågt bredvid Borvall. Vi har 1-0 på Helsingfors Arena efter 8 spelade minuter. Wilén, utan Broberg kommer, men då kommer de med 2 stycken ensamma spelare. Erik Jonsson, han är bra skott. Kan han skjuta därifrån? Nej, det kan han kanske inte göra. Däremot hittar han inte Jonas Engström. Engström skjuter och en bra räddning. Nej, det är inte räddning. Det är 2-0. Jag såg fel. Jag vill ursäkta mig för det. Skottet kommer och jag måste ta... Ja, Vetlanda... Tror jag inte riktigt är nöjda med sin halvlek så här. Dels, ja, men klart man ligger under med 2 bollar, men man har inte fått till sitt spel heller, tycker jag, som Ska vi se på det hörnan. Söderberg skjuter och han är ner och räddar Borvall med en vänstra. Så klarvar man och då klarvar man till helt fel spelare i Vetlanda. Emil Fedorov drar den och Renvall ner och lägger handskarna på den där. Nu ser vi att... kommer i ett bra läge. Skottet kommer bakifrån och Renvall ner igen. Renvall har ju spelat helt fenomenalt. Den tar på en Vetlanda spelare. Vladimir Chipkin bor på och blir ett frislag. Ja, det blir det. Och så blir det lite grinigt. Och håller tröjan på ramlar av en Vetlanda spelare också som håller i en Brobergs klubba. Rasmus Linder långt ute på högkanten. Skickar in en boll och Borvall ner och räddar efter backen. Och returen då, han ligger lös. Broberg försöker göra 3-0 men lyckas inte med det, utan Vetlanda lyckas freda sin bur den här gången. Utan lite snett till Martin Söderberg som kommer att skicka in en boll på vinst och förlust. Och det blir vinst på den bollen för Vladimir Chipkin tar hand om bollen. Bollen fortfarande i straffområdet. Broberg skapar ett bra läge och kommer 3-0 här nu. 3-0 kommer i detta nu. Vi skriver matchminut 63. Och målskytten, ja, det är nummer 8, Marcus Wickman, Ola. Ringen håller bollen ännu längre. Och Hjälman försöker göra det här på egen hand nu, men det är ju svårt. Han får hjälp av Pontus Blomberg som skapar ett bra läge och skott. Det här kommer reduceringen också i 3-1 minuten efter att Broberg gör 3-0. Så kommer en viktig reducering för Vladimir Chipkin, sätter en boll på djupet. En viktig boll och läget kommer för Broberg, men en helt fenomenal. Sugen tror han var att göra mål. Vi ska befölja Vetlanda. Friläge med Henrik Renvall och Renvall är ner och räddar.
Och det är ju en riktigt bra räddning, viktig räddning för Broberg. Och då sitter Renvall ner i målet och skottet kommer. Bra lyftning fram utav Pontus Broberg fram till Ekholm. Och det studsar bollen på linjen igen. Och det är fyra stycken Broberg-spelare mot tre stycken Vetlanda-spelare. Och då har han fått fart på skridskorna, Vladimir Shipkin. Jonas Engström får bollen där lite snett bakom sig. Engström skjuter och det är rädd. Det är 4-1 på Helsingfors Arena. Jonas Engström, passningen Ola. Den kom från Vladimir Shipkin. Ja. Ja, de här... Hjälman får ett läge att skjuta då. Nej, han snirklar sig, men nu kommer skott av Hjälman och till Renvall upp och gör en riktigt bra räddning upp i nät. Och Renvall med ett långt utkast igen. Och den här gången går det fram och ett friläge mot Borvall för att punktera matchen. Och det gör man där. Det gör man. Då lyfter man in långt. Och där är Blomberg och försöker spela fram. Och Broberg slår ifrån, men då kommer reduceringen, ja! Så där, ja, efter 91. Renvall, han drar en lång boll igen och tanken att den här slår fram till Martin Söderberg som har en fruktansvärd tur när han tar på klubban utan att han vet om det. Martin Söderberg har ett friläge nu med Borvall och där kommer 5-2 målet. Martin Söderberg, det var mer tur än skicklighet, Ola Hallberg. Ja, det kan man lugnt säga. De tar sin fjärde raka vinst och den här gången är inte mot några nykomlingar utan ett lag som har presterat riktigt bra band tidigare under säsongen. Vetlanda BK. Ja, precis. Ja, det är riktigt starkt. Tack alla.